Alex, Hey man, you need just to talk to the guards in the park? seriously, man, this is really, really not funny. I'm ready to start crying. I mean, this is so frustrating. I'm standing in the fucking middle of a park. I'm really, really tired. It's really, really fucking annoying. I'm really Okay, angry. take it easy. Are the guards there now? Yeah, but it's two guards, but it's only two guards for the whole park. I mean, Okay. this is so stupid. So let me check my messenger if I get somebody that can help us out. Yeah, we already have two guards via Hana, but we need two more. Okay, cool. Okay, thanks. Shape the world we live in today. Malmös enda och bästa konstmagasin kan man säga. Det kommer vara en scen. Det kommer vara en scen och ett tält med psytrance som Hanna bokar. Men officiellt så är det musikscen för vi vill inte riktigt gå ut till Malmö staden och säga att vi har ett psytrance-ställ mitt i det hela liksom. Men det blir bra tror jag. Men förra åren, vi snackade lite grann flera gånger och det var nära på men det bara blev inte av liksom. Om att bygga interaktiva konstverk eller att ni pratar om att typ masker och hattar och lösmustak till publiken som skulle bli... Det är liksom så, snabba lågbudgetsidéer. Man kan göra massa olika saker men det handlar ju... Fördelen nu är att det är gott om tid. Det är gott om tid och det finns typ någon slags budget som är extremt odefinierad. Vi kör enligt sån här till-modellen där alla budgetar är öppna för alla som är inblandade liksom. Så man ser exakt hur mycket olika bokningar kostar, hur mycket biljetter vi har sålt liksom. Nu ligger vi typ 334 biljetter back eller något sånt. Typ. Men det kommer väl lösa sig. Men att hitta någon som tar tag liksom den här konstnärliga delen och bara dra iväg det hade varit jättenice liksom. Vi har ju fått väldigt mycket av Folkets park. Vi har fått hela parken framför Moriskan, från Reto och från Emeralen, alla de här stora gräsmattor liksom. Problemet är det liksom, det är gräs, det är supertungt. Vi vill gärna fylla området med någonting som händer så blir det lite som ett äventyrsland. Jag tror det är liksom att sätta technon som är ganska mycket svartklubbsorienterade och liksom just i Folkets park med ganska breda bokningar liksom barnhörna, hoppborg och massor med god mat och så. De tycker att det är en schysst idé faktiskt liksom. Folkets park, Sveriges största folkpark. Vi beundrar sköna trapetsdamer. Vi har roligt åt Laurits Falk. Vi tar en tur i radiobilarna. Och innan vi beundrar avslutningsfyrverkeriet åker vi ett par varv med Pariserhjulet och tittar på Malmös Liseberg lite grann från ovan. Really good idea from Kai. He told me like, since all other festivals are just name dropping, bam, bam, bam. We have Sven Värdrik, Cardi Villalobos, etc. Yeah. Don't do that. Kind of weave in the artist names in the press text with quotes. This guy says that, and Sebastian Müller says that, and Lafleur says that. I mean, yeah. Since we're not going to beat anybody on lineup names, we have the cozy vibe to go off of. Yeah, so something about cozy in the park, few quotes, and like in the end, these guys are confirmed to 2017. Yeah, that's good. So it like basically prints like some sticky shit on the paper, and then they kind of just like. I like it. I think it plays in perfectly to like golden ticket idea.
And she showed me like an actual golden ticket that they printed for like some company, and it looked really good. I'm seeing that we're gonna need a lot of people to make it happen. Yeah. Like we can't do everything ourselves this time. No chance. I mean, the children's corner guy just came back to me with a budget, and he's like, "Oh yeah, gonna need 8 people staff, 4 hours." Yeah, but I mean, he says he can be there on the 2 days and do all the practical stuff, but he does not feel he's very good at recruiting, organizing, and I really need somebody who brings in like caravan circus or that and that and that. So I really need to find somebody else working with him, pulling all the strings. Until 1 o'clock. Shit. It's not open until 1 o'clock. Shit. No, he rented the car until 1, and the place is not open until 1, so we really have to find the address before we drop all the sofas outside. There he is. Hey, New York, New York. It's supposed to be 16 degrees today, no jacket. No. No jacket required. Oh, that's the one. Yeah. So do we pick up the sofas at 1 o'clock, or do we? No, we pick up the sofa straight away, and it looks like we can access the storage at 12. Okay. But the guy is not answering, so... But we can just put it there. And then Yeah, but I don't have the address, so... Okay. But we'll figure it out. We need to take the photos of each and every one of them, like against the cool-looking concrete wall, to put on the website. And that's it. Let me find the address though. Okay, what do I tell Matthias Beer about the lunch? When are we ready? What did you say? He wants to see 12:30, but that's a bit early. Yeah. If we 12:45. If we pick them up now and we drive them to the address, To the and he address? can open for us at 12. at 1 o'clock we can make it for sure. But then I have to be at Moriska too. But Yeah. yeah, okay. 13, shit, jag är så jäkla bra på att boka upp mig i onödan på, eller inte i onödan men på för många grejer alltså. Jag kommer rätt här. Maybe this one? Sold. 300, but it's okay. 2 people works, but then we can. This one is really nice, yeah. Let's get this one and okay, so this one. We need a Yeah, we'll just carry them. So that one. Oh, den vita. Ska vi bara hit den vita direkt? Yeah, every day like this, yeah. But at least you get some exercise Yeah, it's true. at work. So these on top or? It's alright if we drive quite slowly, no? Here somewhere. In here. In here? Yeah, I think so. Aspegatan 1. Tjena Noah, mitt namn är Alex. Jag fick ditt nummer av Micke. Vi skulle droppa av lite soffor här idag på ettan. Är du här på plats? Ja, jag är där nu, men det är ingen stress. Vi väntar. Ingen stress, 20 minutes. You know what? I see some green grass. Let's put the sofas there and take some photos. So we have it for the website. Sit in there. Or you can actually... Should we have people in them or not? Okay. Are you sure it's here? Yeah, number 1 he said, like by the last Cayenne, but I don't know which one it is. No, that's 5. Oh yeah, it's fine. Wait a minute. No. Maybe we're in the wrong place, yeah? So in here, and that's probably the last guy he was talking about. Yeah, it's here exactly. You know the guy? No. You see him now? Well, that's part of your life. At least it's getting quite springy. You can like feel the difference now. The summer is coming.
Alex feels like he's stoned a lot of the time because he's so calm and he's so like kind of just, you know, slow moving in a way. And he's like really happy and approachable. And I'm like, that's the characteristic of like a really nice stoner. He's the kind of guy that thinks of all these little details that you don't think of or you don't think matter. And he sorts it out. And he, you know, it's what gives it that little extra something. But along with that comes some of the undesirable traits of a stoner, which are he sometimes forgets things. He sometimes, misschedules certain stuff. Han tror att allt är möjligt och därför är det möjligt för honom. Det är liksom inget som stoppar honom, utan om han vill någonting så blir det av. Och det är väldigt inspirerande att vara med en sån människa. Och om man stöter på något problem så är det alltid liksom, nej men det löser sig, vi fixar det på något sätt. He's like a hopeless romantic. He wants to see like a pure idea go through. He wants to try something new and different, or something that's somebody has maybe told him that might not work. And I think quite a few people told him not to do anything on Sundays. But he said, no, this is something that I've been talking to people with who maybe don't know the scene here, but they seem pretty passionate about it working other places. Fuck it, let's try it. Ja, men lite så är det väl. Man måste motbevisa. Alltså, det är väl så man skapar innovation. Alltså, alla andra går i samma uttrampade väg. 200, 300, 1000 människor på rad liksom. Det blir ju bara samma sak. Alltså, gör man någonting helt annat, visst. Alltså, man riskerar ju liksom att misslyckas. Toppen, tjena. Vi har sålt 108. Det blev en bra rush förra veckan. Men man märker att man måste sätta deadlines på olika steg. Alltså. Det är ett synd. Vi vill ändå ha samma pris på biljetter hela vägen. Så vi tänkte här uppe mellan 1 och 9, precis som vi kör i parken. Där kör vi barnvänligt. Det är inte lika barnvänligt här uppe, så det blir mer liksom exklusivt 200 pers typ. Så frågan 1 var om vi skulle spika det här uppe. Frågan 2 var väl om ni var intresserade av att kolla på bar. Jo, men det som jag har den framför mig, ditt mejl. Så att vi kan diskutera det. När du skriver, vi behöver gärna en bra DJ-mixer, vi behöver ljud, vi behöver CD-vinylspelare på taket och även tält. Då tänker du att det är någonting som vi ordnar och betalar? Om ni har en på lager så att säga. Ja, det är inte så att jag sitter på det, utan vi får ju hyra in det. Okej. Ja. Ljud till viss del har vi. Men ja, det kostar oss ju fortfarande, spelare och sånt har vi inte alls. Liksom. Så det måste vi ju alltid hyra på. Så vi får jämföra våra priser och era priser och se vad man hittar bästa inleverantörer. Behöver inte det 15-20 000 för att täcka personalkostnader och råvarorna? Jo. Men vad jag menar då är att då släpper jag helt plötsligt all min vinst. Okay. Så då ska jag gå in och göra det här och så bara sälja lite mat. Sen ska jag släppa all vinst. Det är ungefär som för mig att säga att jag kan lika gärna ha stängt. Just det. Visst, jag får ett arrangemang som har hit folk. Just det, men ni har inget inträde, då blir jag som du utan det här. Ja, jag fattar. Då tjänar jag inga pengar. Men ni skulle ta inträde, var det som var grejen? Vi tar inträde, men vi har så pass dyra bokningar att på en söndag kan man inte ta mer än 100 inträde ungefär. 250 pers, det är väl 200 ex-gästlista. Då har man budget in på 20 000 som ska täcka bokningarna. Och 2 dagar efter midsommar, då är alla tillbaka i stan på söndagen. Nu har vi spikat söndag efter midsommar, för det är sån här typiskt bra dag kanske. Men samtidigt är det lite läskigt att tänka om alla är ute på landet, eller tänka om alla är iväg någonstans, eller tänka om... Så, men det blir nog bra. Det blir aldrig lite nervöst precis efter man fattat ett beslut om ett datum eller något sånt som man inte kan ta tillbaka längre. Liksom. Så bara, skulle vi kanske tagit 2 juli istället eller något sånt. Shit, jag borde plocka den också. Den är helt tom. Stolpen där. Jag tycker jag går och plockar den också nu.
Ah, fan. Wow! Shit. Oh, hey, han säger go. Född i Cluj. Uppväxt i Baia Mare. Och sen uppväxt i Lund och uppväxt i Malmö. Jag tror jag var i samband med Möllevångsfestivalen när vi startade den. Började sätta affischer för själva festivalen. Och sen fortsatte man. Plus jag gillar det. Alltså, bättre jobb, svårt att hitta. Alltid ute i det friska luften. Bestämmer själv när man jobbar. Vaknar när man vill, går och lägger sig när man vill. Inga chefer. Väldigt intressant person som lever lite grann utanför systemet. Han lever året runt på att sätta upp affischer. Och de flesta eventmakare här i stan. Läget? Nice. Oh, chefen. Boss. I mean boss. Alltså Malmö skiljer sig på alla sätt. Alla de andra städerna. Alltså det är blandningen av människor, tror jag, i stan som gör det. Plus den här trafiken, alltså nära kontinenten som hela tiden. Influenser kommer och går, pam. Det händer hela tiden någonting. Det finns den här kreativa miljön som stimulerar folket. Liksom. All right, tickets. They look awesome. So we have two options. One with the gold, one without. This is really, I like the golden one. Yeah. Yeah, so let's go for these, no? Oh, what do you think? The golden one? Yeah. Well, no, what do you think? I think it's good. I think it gives it that like little bonus. The golden ticket. Yeah. We're gonna send these to everyone that bought them online. It's also digital now, so it's cool to actually get an envelope with something. The problem is it will cost us at least 6 more kronas each to actually send them. Malmö is a place that thinks it's a lot bigger than it actually is. You know, it's 50% immigrant population. So you get a lot of people that are used to bigger cities, are used to different cultures. And I think a lot of them just try to like recreate that here. So you get a lot more happening here than another city of a comparable size. En mindre stad med väldigt mycket storstadskänsla. Det känns så nära kontinenten, känns väldigt öppet, högt i tak för tankarna att flyga, extremt mycket kreativitet. Rätt låga levnadskostnader, man kan ju klara sig jättebilligt i Malmö om man vill liksom. Om man är musikartist, alltså, vilket gör att det drar till väldigt mycket nya kreativa förmågor till den här stan. A buddy of mine here, he's running like an urban farm that is kicking ass. I was working in a kitchen with him, and we both were like, you know, this is our life right now. I'm cleaning dishes, he's making steaks, and he's a vegetarian. Fast forward 3 years later, this guy's running an urban farm on like an acre of land. That can't happen everywhere. You know, you have to be in the right city and in the right community for that to be embraced and then also to succeed. And I think Malmö offers that. It's a special embrace to these little ideas that people have. I was trying to contact people in Malmö, people that were busy in the music industry, and it was actually quite difficult because I didn't know anyone. Jerome ringde upp mig
när han flyttade till Sverige och ville skapa någon form av eventkoncept. Om man är rätt hemmablind och så tyckte jag och några vänner som var involverade att nej, men det här kommer aldrig gå. Vadå dagsfest? Vadå göra det familjärt och välkomnande, men folk vill bara gå på svartklubb och lyssna på techno i den här stan. Liksom. Men vi plockade upp den bollen i alla fall. He feel like answering me. I don't know what my initial question was. And then we actually met here for the first time. We had lunch together. It was actually, and I'm still thankful for that. He was actually one of the guys that was ready to listen and to hear me out. Yeah, we have need some a visual. Musse! Hey! Allt bra? Absolut. Det är bra, kul. Tack för senast. Bra spelat. Egentligen tänkte jag ha ett musiktält här, men då får vi flytta den närmare Rosen. Alltså att ha den närmare dit är bättre för läckaget. Läckaget av ljudet? Ja. Hur tänker du det? Du försöker få ljudet liksom att gå från den andra scenen. Då skulle kunna scenen finnas här. Ja. De kommer köra servering ut från Moriskan. De vill bygga upp barerna här, längs gräset, så att man har liksom nära, och en bar där på andra sidan vid scenen också. Okej. Här kan vara en bar och här tänker vi en bar, preliminärt i alla fall. Ja. Här funderar jag på att bygga en Laziza food court och sen kan man kanske ha någon vattenpips lounge också. Men jag märker att min planering här är helt åt skogen. Jag har ju tänkt som en kratta. Så typ nödutgångar, brandrisk, hur trygga alla känner sig och så vidare. Precis. Men sen, jag tycker ju också att en riskanalys på en sån här festival handlar mer om personlig säkerhet och också mer om att alla ska känna sig trygga i vad de har betalt för och få den upplevelsen de förväntar sig. Alex är stor musiknörd. De flesta har sprungit på mig några gånger här säkert. Gjorde de här festerna bakom Moriskan på söndagar. Backyard Session som har bara växt med varje år. Ja, på premiären förra året hade vi nästan 600 personer. Och sen fick vi bidrag från Musikverket för att bokat så pass jämställt. Det är fortfarande väldigt få kvinnor relativt som står och spelar musik, elektronisk musik, antingen som DJs eller liveartister. These two crowds, people of color and women, have always been in the minority when it comes to being seen as equal in the work community, in the social community. It's never been a level playing field, and now more than ever we have the opportunity to make it a level playing field. Det är ett sätt att påverka och förändra. För en sak att skriva debattartiklar, men en annan grej att visa människorna att det finns jättemånga superduktiga kvinnor som gör den typen av musiken och kan stå på scen. Det inspirerar andra personer. Det som jag tycker är roligast här av allt är att man flyttar elektronisk musik och techno som oftast förknippas med svartklubbar som har öppet till klockan 7 på morgonen. Att man flyttar dem till någonting som är så öppet, centralt och blanda upp det med band, med olika sorter, med barnhörnor, med mat liksom, så det blir en upplevelse. Jag tror det är dit politiken kring klubbkulturen måste gå liksom, att man gör det tillgängligt öppet istället för att stänga ner det ännu mer på Norra Grängesbergsgatan. Ja. Sen kommer vi ha ganska mycket möbler, tält, Little Finger går in och sätter upp massor med konstinstallationer, interaktiva. Ja. Det kommer finnas ett vattenpips-lounge, ett cirkustält, men tycker du spontant att det blir för glest? Nej, jag säger bara, det är bara det enda som jag... det är bara någonting som ni ska ha med alltså liksom i planeringen, att man vet ju inte i slutändan sådär, jag menar hur många som köper förköp, hur mycket walk-up man har, men... Vad ligger ni på nu först? 162. 162, okej. Hello? Hey man. Hey, what's going on? It's so good. We just got out of a meeting with Folkets Park. It was like 20 people in that meeting. Really funny, but good news. All the restaurants, Moriska, the guys from the Kids Corner showed up. Oh, nice. And Niklas who runs Norra Grängesbergsfestivalen as well, actually. Yeah, okay.
Cool. He's helping us out with infrastructure, like expertise, advice, and everything. Come by here and we'll grab lunch. Cool, man. I will pop by you in 15 or 20, yeah? Is it okay? Cool. Yeah, that's fine. Thank you. All right. Thank you. Who's drawing the short straw to sit in the booth at 7 to 9? We'll figure it out. Let's do it like Should we do like a raffle? Is that way it's fair? Raffle or some kind of. Let's do the hours first and then the raffle. Okay. Oh shit. Oh shit. Fuck. Okay, one at a time though. Yeah. Can we get the other elevator as well? They wouldn't know what to do with it. Don't worry. Yeah. Nah, I don't think it'll fit. Maybe. Are you going with this one? Yeah, I'll go with this one. I think I came here in 2011, give or take, and I started where I lived before was in Montreal, and I was learning how to do graphic design there. And when I came here, I wanted to kind of get into the music scene and continue working with design. And since I'm self-taught, it's difficult to get paying corporate jobs. So you have to do like a lot of posters, like cheap work, basically, in order to kind of build a portfolio. So I did that. And I met Alex through House Music with Love. And I was did some posters with him, and then eventually, yeah, shit like this. You do shit like this. Is this what came in the tubes? Yeah. Shitty art. I mean, I can double check the file, but I'm pretty sure that's not what I sent them. There you go. Perfect. This was no good. Now it's stuck. This one's supposed to go down, and now they're. Men det är någon konsthistoria. De har bara fastnat längst nere. Vi kollade på dem, det var inte alls våra grejer. Okej. Det var någon som skickade... Okej. Ja, vänta. Ja, där kom den. Ja. It's not that windy actually. Too bad, but just wait, just wait. Yeah, just wait. Yeah, typical movie, harbour weather. As soon as you say that, then bam. Always windy here. Fucking hurricane kicks in. Yes, that came. Michael's phone says 30% chance of rain. Yeah. So, yeah. But this, I mean, look, this is passing. It's going this way. But then look behind it. It's just regular skies. It's just like normal. Oh, fuck, never mind. That's not. That's rain for sure. So, it goes 2, 2, 3, 2 connects the edges. Okay, 2, 3. Yeah, and then 1, 2 connects the middle to the sides. Yeah, that's a rain. Rain's a coming. Can you? It's like wet. Yeah. Wet. Fuck me. Fair enough. Looks okay. Okay. Good job. Table's Stop fucked, raining. but. Yeah, but we have 2 more. Okay. This is a good use of time on our part. Välkommen! Hej! Alltid lika snygga skjortor på en man. Alltså, han är fantastisk. Men du räddade säkert det. Hej, Alex. Mysigt. Ni är välkomna. Stort tack! Här är 2 ölbiljetter också. Ah, super, tack! Tack mycket för det. Ja, så välkomna så. I should be better than this.
Vi säljer gott om biljetter. Vi är snabbt uppe i 220-230 och det har sålts ganska många biljetter till festivalen via det här grejen också. Det är många som köper både taket och festivalen ett paket. Så det rullar på. Fortfarande cirka 400 biljetter back, men sommaren är fortfarande ganska lång och det ser positivt ut. Okej, men 12:58 är kollat. Välkommen. Tja. Hur många har med? Oj. Like you, me, Emilio, Ella, Musse, Hanna. Hanna is well fit here. Yeah, well fit. So basically there's like 2 weeks left, so they're trying to like kind of gather everybody who's involved to understand what we have. And like until yesterday we didn't even have a clear picture what's gonna be included, inventories, people, volunteers. Now it's all finally coming together. So it's like 28, probably gonna be 40 volunteers. And the biggest concern in the summer has been the police. Obviously we've been chasing the police license for the whole summer. It was originally included in Folkets Park license. Then they called Folkets Park and said, okay, it's quite a big event, so they have to apply for themselves. So it's officially yes by Malmö Staden Police. It came through on Friday. And now we're just waiting for alcohol to stone, but they will do whatever the police say. So all the authorities are finally coming together. And it was especially with Into the Factory, last second Constellation. It's like That was stuck. that was suck big time. Yeah. Basically, we're gonna have people in yellow shirts, volunteers, walking around the festival all the time, smiling, being happy, passionate. We want to keep all the guards as far away as possible. The official guards. Like the official guards, and have lots of our own people who are like, hey, how are you? And there also will be like a taxi budget, because we want to take people who are drunk or on drugs or whatever. We just want to put them in a taxi before the guards start calling the police. We want to keep the authorities as out as possible, because usually big guys in uniforms create bad vibes, and we want to do that. Hanna and Jesper, this is Saturday and Sunday, are taking care of backstage, so we have like a person who will make sure that the fridges are full with drinks or whatever, that people don't smoke weed outside the backstage. We're screwed big time, so we really want to push like up to 600 tickets. Then with the current costs, we will be kind of break even, so me and Jerome doesn't have to live on the street for the rest of the year. What's 160? How many tickets is that? Divided by 500. It's nice. Yeah, 320 on those. 320, yeah. So we just have to double. We have to double the tickets. At the moment we need, I mean, if we don't pull more costs, but there are like small costs coming up all the time, like the iSettles level. But yeah, 400 more tickets and we're safe. Cool. Malmö är en underbar stad där alla hjälper till. Vi märker alltså redan nu när vi pratar med våra partners. Ja, man skickar oss 3 gratis biljetter så får ni 40 gratis mat till era volontärer. Så det är väldigt mycket det här, hjälpa varandra, byta fram och tillbaka. Ja, man ge oss rabatt på biljetter så sätter vi till att pusha ut alla våra kanaler. Folk hjälper till väldigt mycket. Det är mycket, alltså det är det jag älskar med Malmö, det är mycket tjänstebyteshandel fram och tillbaka. Men folk är inte lika vana att betala höga biljettpriser. Just nu ligger jag privat idag, 2 dagar innan festivalen, 100 000 back. Men alla våra prognoser säger ju att vi säljer klart det och mer än så på biljetter. Jag tar cykeln som ett litet släp. Jag har gjort en omgång med drömfångare och lite coola lampor och typ någon kristallkrona. Men
Jag är väldigt bra på att komma på idéer, men jag är inte så bra på att göra dem också. Jag träffade Alex på en klubb i Köpenhamn. Han visste att jag anordnade transfester och han tyckte att de flesta transfesterna har ju liksom jättemycket dekorationer och så. Och han tyckte att det saknades i liksom techno- och housevärlden. Så efter vi hade snackat typ 20 minuter så frågade han om jag ville vara med. Alltså min idé är att göra Folkets park till ett vardagsrum. Så att alla ska känna sig hemma och alla liksom, det ska bara vara mysigt. Jag har jättemånga lampskärmar som jag tänkte sätta upp och lite tavlor och sådär, ljusstakar. Och vi har väl bestämt, eller alla är väl på samma sida där, att det ska ha en liten romantisk känsla fast det inte ser ut som ett bröllop. När jag har typ 1000 olika projekt igång då börjar jag avsluta alla projekt samtidigt. Så allt är typ så här, kanske 90% klart. Men ikväll är väl då jag ska göra klart de här 10%. Jag har några timmar på mig. För sen imorgon klockan 7 ska jag vakna och klockan 10 ska jag vara i parken. Jag börjar sätta upp allting. So we have a small office here. Okay, here's the routers. All right. Where are the boxes? All the boxes. There are so many It's actually a different really good idea to... tools and boxes and... Hela sista veckan var extremt lite sömn och väldigt mycket jobb liksom. Alltså brist på sömn på grund av mängden arbete men även på grund av all stress. Man ligger sent på nätterna och tänker men det här glömde vi, det här måste vi fixa, det här har vi glömt bort och har vi ringt den och kommer folk och ja. Please don't leave. Say that you'll stay with me. Put down that drink now, baby. No, you're not the only one who's feeling like something's changed. I'll be the is push against. Don't say the words now, baby. No, you're not the only one. We acting like there's nothing wrong when it's all gone wrong. Gotta let you go, but is it so damn hard? No, I ain't going nowhere. Tired? I wish it was Monday. No, I'm joking. But it's a lot, and still a lot to do. Hey, that's what it is. You know, organizing. It's always like ad hoc things the whole day, and things that you don't expect. När vi byggde upp parken så var det misskommunicerat med Folkets park att vi kunde inte riktigt stänga området och då har vi en hel magisk landskap, en sagovärld med alla dekorationer, diskokulor, tyger som hänger överallt liksom, vilket innebär att det kommer folk att börja plocka till sig när det är vackra saker. Liksom. Jag kommer Jerome var superstressad där när vi hade afterwork för alla volontärer på Mittmöllan precis runt hörnet. Och skulle ha utbildning med dem i säkerhet, trygghet, liksom bemötande. Så höll någon precis på länsa våra dekorationer i parken. Hey Alex, Hannah is looking for people because seriously, man, this is really not funny. I'm ready to start crying. I mean, this is so frustrating. I'm standing in the fucking middle of a park. I'm really tired. Yeah, me and too. I have to look all the people walking around, taking our stuff down. They just stole our fruit, our pomegranates. It's really fucking annoying. I'm really Okay, angry. take it easy. Are the guards there now? Yeah, but it's 2 guards, but it's only 2 guards for the whole park. I mean, it's Okay. this is so stupid. Hey, man. Hey, buddy.
What's going on? Can you give me an update? Some things disappeared, Yeah. but we're all right. I mean, it's not all right, but it's 90% still here. Okay, that's good to hear. I was a bit worried when you told me that. Okay, ciao. Thanks. All right, man. I'll Bye. see you tomorrow. Have a good night. Volunteer stuff. Do they get the t-shirts yesterday? We need to let's sit down. No, but I want to show you things. So we put everything for the volunteers here. We put everything for the entrance people here because otherwise we're going to forget what we have. There it's backstage stuff. Very nice. And here is the marketing stuff. All right. What do we have? How are you? I'm okay. Stress as hell, yeah. Yeah, but I just want like everybody's doing their thing and it's okay. What's on your production plan? So we don't, we don't get into that zone like yesterday where we like spin and do everything ourselves and don't know what to tell people what to do. What ended up happening was on the day of, we had a lot of these little miscommunications and, unreliable things happening and cancellations and stuff. And you had 3 or 4 chickens running around without their heads. And, it was a bit chaotic, very stressful actually. Good solution. Oh shit, that's yours. Yeah, thank you, man. Sorry. Oh yeah, I was taking my laptop and then I forgot to take it. Sorry, Alex. Don't be sorry. Be happy. But then Saturday was just from the get-go. It was, this person didn't show up. Okay, who's in charge of this? We need to figure out a way to get to the back here, but we need a security guard. Okay, no, we can't get a security. Okay, then we need a volunteer. Okay, whose team can I pluck this volunteer from? Just little fire after little fire. That's exhausting after 8 hours. Ja, men vi har inga volontärer här. Det är en volontär, han kommer här. Men det var väl 6-7 stycken som sa att de skulle vara här klockan 8. Ja, de inte är här. Så men vi gör allt vad vi kan. Ska nog få det att gå ihop. Here in the fridge we have drinks. We're gonna have coffee later on. So all the equipment's here already, is it? Yeah, they deliver it now, but the problem is all the volunteers are late, so it's really fucked up. Så någonstans för att Brigg finansiera festivalen när vi behövde betala fakturor och pengar från biljetter, jag var inte på väg in, så tog jag ut mina sista egna sparpengar, puttade in 50 000 extra i festivalen och sa till alla, ja men de här pengarna kommer jag ta ut så fort vi får tillbaka så fort vi har sålt biljetter. Hey. Okay, because we really need electricity, man. In 2 hours we're opening and we have no electricity. Okay, thanks. Yeah, I'm sorry about that, but the water situation, the only thing you need, I saw the plug, last time, there's a connector, I will go into this I will go thing. there and then I will ask. Jerome, is there any couch in particular we could take for the backstage, or maybe just some of the chairs? Because Alex said all the sofas have to be inside here. Okay. But there is... Det underbara med Jerome är att han är så sjukt ihärdig duvare Han är som en liten eller stor bulldog som bara kör liksom. Det är så himla bra att jobba med honom på detta viset liksom. Han ger ju aldrig upp liksom. Där, vi öppnar det om 2 minuter faktiskt. Okay. 2 minuter, perfekt. Och jag som står på listan nu ska också bara gå dit och... Ja, precis. Kom till så löser det. Till slut hade vi tillräckligt med folk på plats. Återigen, det bara lyfter på luren och ringer och lite grann och säger tja, vi behöver hjälp här. Kan du hoppa in? Kom igen liksom. Och den är svår. Det är svårt att ringa och be folk om hjälp liksom. Oftast vill man klara sig själv och visa att vi har en organisation som funkar. Men ibland, det gör inte det alltid. There is no need to be so loud. I know you came for a party. You know you got your lucky star leading you all the way. So here I am, gotta make it grow.
Gotta show that you want to be there. What's it gonna take for you to get to me? It's up to you to make the breakthrough. You gotta open your eyes before it's too late. 'Cause I don't think I'm going away, yeah. What's it gonna take for you to get to me? Yeah. Get to me. It's up to you to make the breakthrough. You gotta make the breakthrough. You gotta open your eyes before it's too late. It's too late. 'Cause I don't think I'm going away, yeah. You gotta. Det är världens bästa fest där ute. Men just nu i nuläget, klockan 7 på kvällen på lördag kväll, så ligger vi 87 000 back. Så vi får se. Do you stay here for 10 minutes? Yes. And it's gonna rain until 2 o'clock. But then it will open up. But the problem is we have the brunch from 12 to 3. 10 på morgonen. Det spöregnar där ute. Och vi ligger cirka 75 000 back idag. Så hoppas vi drar in nu under dagen. Nu ska jag ringa och boka ett hotell här. Call back the Clarion, please. We're not gonna book a room for 3 hours. But he's arriving where? At the airport, so they're picking him up. Like he will be in Malmö around 11 o'clock, but we're not gonna. But he's gonna play it free. Yeah. You have to have a hotel room for him, Jerome. Come on. Why? Because it's a big artist, man. Imagine you come with an early flight on a Sunday after another gig, and they say, "Hey, wait in the car. Please call back Clarion and rebook that room now. Please do that. I just cancel it." Okay, I'll call them. It's not okay. It's not okay. Do you call them? I call them. Please do. Please call. Man har försökt att hålla bröstet framåt och liksom motivera. Ja, men det här kommer inte ha några problem. Vi måste säga bara 300 biljetter till. Ja, men det här kommer begå. Ja, men inga problem. För att man vill ju hålla motivationen uppe. Det är så pass många inblandade. Så kommer man in med sina egna farhågor och säger, ja men shit, tänk om vi går i konkurs liksom. Så det är väldigt lätt för alla andra att tappa motivationen helt och hållet. Alex? Hey, do you want to hear something good? Yeah. We just sold for Sunday tickets. And yesterday at Moriscan we have 20,000 on extra sales on the ticket sales in the evening. 20,000? Yeah, and I thought we were way over. He said 180,000 in the bar, I think. 180? I think so. Det var ju man såg det som natt och dag på lördag och på söndag liksom, för att alla är vi control freaks, både jag och Jerome liksom. Det sitter någonstans långt inne i magen alltså, så att
Alltså, jag har aldrig varit så stressad i mitt liv. På lördag, jag tror inte jag upplevde en enda sekund riktigt av musiken eller stämningen. Alltså, man bara sprang runt och fixade och trixade och drog i saker som... Och sen som trillade paletten till slut ner liksom. När fritid och jobb flyter ihop liksom, det blir en och samma grej. Man kan jobba hur många timmar som helst i så fall för att det är roligt. Det är det jag älskar, musiken. Och sen har aldrig... Eller jo, det är klart man bryr sig om pengar, det är klart man måste ha mat på bordet, det är klart man måste ha någon form av lön någonstans. Men det förlöser sig, det löser sig på något sätt. Pengar har aldrig varit den primära motivationsfaktorn. Festivalen lyckades ju och det blev ju ett väldigt lyckat event. Alla invandrare som man pratar med liksom säger det var en av de bästa eventen i Malmö och vi kan bara bygga vidare på det liksom. Men att det gör att hela ekonomiska motivationen faktiskt försvinner någonstans.